Hej allihop, jag heter Tony Irving. Och jag heter Cecilia Ehrling. Tillsammans har vi den här dansskolan var du kan lära dig hur man dansar socialdans i en mängd olika danser. Just nu vill vi gärna prata med er om hur man ska hålla varandra i de danserna som har kroppskontakt. Om det är vals, foxtrot, fox, tango, quickstep, vinavals och mängder med andra danser där man har kroppen sluten i kontakt mot varandra. När vi står mitt emot varandra, en av de första grejerna vi vill göra är se till att vi har vår egen balans, kontroll och koordination över våra kroppar. Så det är viktigt att vi står upp över våra egna fötter i balans. När vi kommer tillsammans är det viktigt att vi står så våra knäer och fötter inte krockar med varandra och vi inte trampar på varandras fötter. För att göra det här så skjuter vi oss båda två åt varsin vänster. Så när jag står här, min vänster ben är fri från Cecilia och hennes vänster ben är fri från mig. På så sätt så står vi på fyra spår. När vi står med våra ben ihop så sätter vi vår kropp i lätt kontakt med varandra. Och den kontakten försöker vi hålla hela tiden under dessa danser. Den punkten som förare, som är min funktion, som är längst ifrån mig, det är min egen hand. Så bakom Cecilia så skapar jag plats för min egen hand. Och så Cecilia kan hålla sig åt vänster är det viktigt att jag placerar min hand på vänster sida av hennes kropp så hon kan lätt hålla sig åt vänster. Flyttar jag den åt höger sidan då kommer jag att trycka henne framför mig och då tappar hon sin plats. När vi står här, det bästa platset sätter min hand är gentemot hennes vänster skulderblad. För här är det hårt, det finns en ben här och min hand med fingrarna och tummen ihop så det är ingen klor sitter på den del av ryggen. Den inte upplevs som för intimt. Om jag flyttar handen ner, det längre när jag flyttar handen, det mer det upplevs som en intimt kontakt och det mer det blir inte en funktion, mer en upplevelse. Cissis kropp är också rund. Trots att hon är liten så mellan min hand och min kropp så skapar jag den plats. Och hon kommer inte bli större eller mindre under dansen. Så platsen är konstant. Min armbåge är helst lite uppåt. Den behöver inte vara högt upp men lite uppåt. Cissis armbåge går i kontakt med min armbåge. Och sen med hennes hand har hon tre val. Det kan vara framför, på eller bakom. Och det här är ett val. Vad du signalerar till mig som förare är du vill inte dansa för intimt. Så sätter du innanför. Du vill låta mig som förare välja hur intimt vi ska dansa. Då sätter du det på min axel. Men så fort som du sätter handen bakom mig då är det du som drar mig till din famn och skapar det mest intimt läge mellan två personer som är möjligt. En intimt läge är inte alltid det bästa för dansen, men det är väldigt bra för känslan. Så du får avgöra själv om du vill dansa intimt eller inte så intimt. På min vänster sida, det här är mitt val. Och här kan jag ha tummen upp, Cecilia tummen in, vi korsar tummarna och håller händerna så det är en halvvägs mark mellan våra kroppar. Det kallar vi klassisk fattning. Jag kan ta hennes hand mot min egen bröstkorg och då är det kompakt fattning. Jag kan också ta hennes hand mot min egen höft och då kallar vi det för countryfattning. Men jag kan ha båda armarna likadant på varsin sida och det här kallar vi för svensk social fattning. Det går lika bra att dansa i vilket som helst som en nybörjare och socialdansare. Däremot det skickligare man blir, det mer man behöver lyfta armarna uppåt. För armbågarna nu agerar som en parering för balansen när vi roterar oss snabbt. Eller kraftig förflyttningen. De armbågarna agerar för en dansare liknande som en kille som går på lina använder sin stång för att parera balansen. När vi väl har, jag har ansvar för min vänster. Cecilia tar ansvar för sin vänster. Kroppen är ihop så vänster ben är fritt. Så kan vi välja att dansa intimt.
Och då kan vi dansa kinden mot kinden. Kinden mot kinden är höger kinden mot höger kinden. Nu är det inte en slump att det är höger mot höger. Det är för att när vi båda två tittar vänster och väljer vara intimt, så blir konsekvensen av vänster tittningen att vi har en höger kind mot höger kind. När vi dansar i den här fattningen är det väldigt viktigt med vänster. För ofta så vill vi rotera i den här. Och när vi roterar, följaren och föraren har ett ansvar för att se till att vi inte krockar på golvet med andra par. Så när vi dansar intimt eller här så är blicken vänster. Då har du fått fattningen för alla de danserna som kräver kroppskontakt. På en mer avancerad nivå så förekommer det lite skiljaktighet mellan dans för dans. Men just nu som en nybörjare socialdansare försöker så att samma fattning rakt igenom alla de kroppskontaktdanser. Lycka till!